välkommen till Edward Over Gameplay och det här är part 15. I Super... Eller Super Smash Bros. Varför säger jag i Super Smash Bros? Då skulle vi göra e-sport. Ja, men det skulle vara coolt. Oh, Luigi Smash. Jag är Sonic! Du är Mystic Game! Igen! Och samma färg tror jag. Nej, det var grön förra gången. Grön? Ja. Då var jag också blå. Nej. Men jag är blå. Sunny Power! Rutor. Skämtar de? Nej, det gör de inte. Nej! Yes, jag överlevde! Vad tur! Jag har inte tur! Jag är skillig! Okej, jag är inte skillig. Fast jag är bra. Är det inte? Ska jag? Måsar. Whee! Bakom dig. Bakom dig. Bakom dig igen. Bakom dig igen. Woohoo! Bakom dig igen. Oh my god! Slut ha någon där om han är bakom mig. Min tur. Okej, samla! Kabim! Snälla, det är min tur. Nej, det är min tur! Då! Woo! Wee! Okej, jag slutar. Nej, ska vi se på det. Oh my god! You are so dead! So dead! You are dead, Sonic. I'm not Sonic, I'm Oliver. Lägg av! Mr. Gamut what? The game of watch. Mr. Gamut what? Nej! Nej! Sluta fega nu. Du slösar på tid. Jag är mycket snabbare än dig. Edward, faktiskt slösar på tid. Ja, men... Wee! Shit! Oh my god! Oh my god! Just det. Wee! Jag bara står. Wee! Ser du vad snabb jag är? Men det är fel, Oliver. You're too slow! Åh, bakom dig. Vad menar du bakom mig? Åh, bakom dig. Vad synd. Ja, det här är... Oliver. Nu ska jag förklara det här. Wee! Ah! No! You're too slow. Denna gång. Bam! Mamma ringer. Vadå mamma ringer? Shit! Oh yes! Nej! Yes! Jag är 110 plus och det står lika. Hur vet du det? Jag vet inte, jag håller det i huvudet. Mat. Äpple. You're too slow. You're too slow. Jag vet hur man säger det. Kolla. Haha. Sluta lek med en boll. Jag vill bara förstöra huset. Woo! Woo! Come on! Ja! Är den slut eller? Nej. Jag får slut på det. Shit! Varför får jag ner?
över 1000. I can. Too easy. Ah. Kolla, jag har en diamant. Oh. Okej, vi Och det ser. var med tur 2 gånger. Jag fick vara Mr. Game Ja, Watch men inte 2 med gånger. tur. Jag har varit Mr. Game Watch 2 Okej, gånger. men nej, du vann inte Jo, med det var tur. det. Jag vann inte med tur. Jo. Ja, vi ses Ja. i nästa video. Ja, hej då. Hej då. Hej, det var det. Va? Jo, det var det. Okej, hej Jo, då. det var det.